skulle jobba lite grann med en Bingsjölåt, alltså kompet till en Bingsjölåt. Låten brukar kallas för Kalla kårar och den går i G-dur. Och mitt G-dur-ackord ser ut så. Så det fingret där. Och det beror på att jag har stämt ner till D-bas. Väldigt mycket folkmusik går ju i G-dur och D-dur, och då har jag en bra baston där. C-dur-ackordet, då får man undvika den strängen. Antingen genom att vara noggrann här. Eller dämpa där. Så det bygger mycket på att man hittar ackord lite överallt. Och det bygger ju på att man kanske vet vilka toner som ingår i olika ackord. Och då får man studera lite teori då. Men okej, jag gör så här idag att jag spelar bara kompet. Och sen har jag en inspelning med Falu spelmanslag som jag spelade in förra veckan. Som jag har att öva mot. Men kompet, det går, det är G-dur. Nej, jag ska ta det, jag använder tre olika tekniker. Det är ju fingerspel. Och då, då använder jag naglarna, jag låter dem växa ut lite grann så att jag får lite nagel i anslaget. Och en slags banjo-teknik. Tre fingers. Tum lång, tum pek, tum lång, tum pek. Och då parkerar jag ringfingret på första strängen oftast, om inte jag ska använda första strängen. Men om man ska köra ett G-dur-ackord, då har jag ju G i bas och så har jag D, G, B som lösa strängar. Tekniken bomtjafs, alltså baston och efterslag. Och då tar jag utsidan på naglarna. Alla tre. Alltid är det någon som träffar. Så. Och sen plektrum utan plektrum. Utsidan på nageln. Så kompet till den här låten då, det blir alltså G-dur. Thank you.
i slutet på första går jag över till bomtjafs, alltså baston och efterslag. Andra reprisen blir jag måste ha melodin. Teknik så att säga. Och gör en uppgång till C. Och så A, B, C. Ja just det, här har vi också någonting. Rockackord med den här stämningen. Alltså rockackord kanske du har lärt dig att det ska se ut så där. Men eftersom jag har den här strängen ned ett tonsteg, så hamnar de tonerna ett, två band upp. Och då blir det ju, istället för så blir det ju så. Och då kan man ta dem med ett litet barré på de tre tjockaste. Så det här blir alltså A, B, C, C. Och så tar jag ett D med flakolett på de här. Så, fast med plektrum. Och så tar jag ett G med flakolett. Och då tar jag fjärde, tredje, andra strängen. Och första brukar ofta följa med. Och då blir det igen, inte ett rent G-durakord, utan det blir ett G6. Och så D med fis på G. Så andra reprisen blir alltså G, C, D, G, C, A, moll, G, D, D med fis och G. Och så basgång C. Och så A, B, C. Thank you.
eventuellt en basgång. Banjoteknik med ibland något sånt. Alltså hugga till lite för att väcka liv i spelmännen som du kompar då. Alltså ett G7, alltså det vanliga G. Lillfingret är ledigt, F ligger där. Vi ses när vi råkas. Tack för idag.